Hej, jag heter Lars Hansson, jag är professor i fysik och ledare av nanoforskningen vid Lunds universitet. Jag tänker berätta i föredraget om hur den här forskningen inte bara är inomvetenskaplig utan har också producerat ett antal startupföretag som finns uppe på Ideon. Speciellt ska jag berätta om ett av de företagen, Glow AB, som utvecklar framtidens belysningssystem som baserar sig på lysdioder, nanoteknikbaserade lysdioder. Och som då blir 10 gånger effektivare än dagens glödlampor, och där man dessutom kommer att kunna avstämma färgtemperaturen motsvarande de belysningsbehov man vill tillfredsställa.